Alltså att vakna till blå himmel gör ju att man känner så här, nu måste vi liksom carpe fucking diem av varje jävla sekund. Om man bor i Sverige och blå himmel och solen är framme, alltså du måste ut, det är det enda jag har att säga till dig. Du måste ut, du måste njuta och ha en jävligt bra dag. Det är typ den pressen man har när man bor i Sverige, att man måste ha en otrolig dag bara för att solen är framme. För att den är aldrig framme, och när den väl är det så måste du njuta. Så här är jag klockan 8:30 fucking en lördag morgon. Nej, nu har det väl ändå blivit 9:30, men ändå, ni förstår ju, det är tidigt. Det är inte som att jag vill det här, men man måste ju njuta av solen nu när det är sol i Sverige. Så nu ska jag möta upp två favoriter. Den ena är Ivy. Och då tänker ni säkert, vad gör Ivy utan mig med någon annan? Men jag var faktiskt hos Fermano och fönade mitt hår. Och humlan sov över. Så hon och Ivy promenerade hit. Jag tog bilen, möter upp dem nu. Och nu ska vi njuta av en fantastisk frukost. Eller jag älskar att jag säger fantastiskt. Jag har faktiskt typ inte ätit frukost där. Eller jo, det har jag verkligen. Men det var väldigt, väldigt länge sedan. Så vi får se. Men jag vet ju att den typ är fantastisk. De har väldigt goda mackor och sånt. Vi ska nämligen till Mellqvist. Och som sagt, solen lyser. Jag kommer säga det igen. Solen lyser. Solen lyser. Och vet ni vad? Med det sagt säger jag välkommen till en ny jävla vlogg. Men oj, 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 oj. Hej, Humlis. Det är barnflickan. Barnflickan. Och det är perfekta barnet. Hej, älskade vän. Hej, älskling. Hon är jättetrött, va? Ja, det är det här när du säger att vi ska ut och äta. Mitt i Ivys rutiner. Då kan det bli kaos, vill jag bara säga. Ja, fast kaos är inte. Hon är väldigt ny där. Nu, ja. Ja, fräsch. Men... vilken fräsch man. Och massage går, nu är det liksom fanat hår. Ja, precis. Jag vet inte om man kan sitta ute, för man får inte ta med sig en vagn in. Man kan inte ta med sig en vagn in på ett café. Nej. Driver de med mig? Läser du stå på dörren? Lämna vagnen utanför, står det. Ja. Det var det själva. Fan. Menar de allvar? Ja, det måste ju vara det är ganska trångt. Men alltså, vad? Gud, det här är väl så irriterat. Vad gör vi nu? Sitter du ute här? Ber de sätta på värmelamporna. Men nej, det är inte värmelampor. Men vi ska sitta ute och frysa, vad mysigt det blev. Då får vi ta in barnet utan. Nej, det går inte om hon ska sova. Hon kommer inte somna. Men vänta, va? Man får inte ta in vagnen här. Nu är det faktiskt slut. Så välkommen. Ja! Är det så? Ja. Åh! Ja, en barnvagn här inne, tycker jag. Ja. Du så. Vilken service. Jo tack, men det var också lite pinsamt att säga, för det stod medges i två gånger. Nej, men. Så jag blev jättestressad. Jag vet inte, man börjar känna så här. Jag lovar, jag har pengar. Han vill ta ett annat kort, eller jag bara... Humlan! Nej, men alltså... Det darrar när man sitter liksom blippar den. Mår du bra? Oj, vad trevligt det här ska bli. Jag fick ta det liksom kreditkort. Nej, men gud. Men jag fick det inte upp. Och ta en BAB. Jag försökte ta en BAB. Nej. Det gick inte överföringen. Nej, men älskling. Jag undrar varför det tog så lång tid. Jag tar det här kortet. Jag lovar, jag har pengar. In för att kolla igen på banken, och min överföring har gått igenom, så jag har pengar. Ja, men gå sig lite. Jag har pengar, kolla här, det finns pengar. Varför blir man alltså stressad när det står medier sig? Och så blir det en tystnad mellan honom och mig. Han blir nästan, nej, men han blir nästan så här, det är okej. Många har det tufft just nu. Du vet, han tittar på mig som att så här, jag förstår, men du kanske ska skippa juicen. Ska vi dra av juicen på det här? Åh, herregud, nu ska jag i alla fall njuta av den här mackan som jag inte har råd med. Men säg nu vad det du sa. Kom. Kom här och säg. Kom och säg, vad sa du? Alltså, du har så mycket fina grejer, men du vet inte ens att de finns, för det är så kaos där hemma. Alltså, nu har det blivit så att du städar ju på ytan, så här. Det kan ju se väldigt fint ut här. Men sen när man öppnar skåpen, då är det så här intryck. Så när du öppnar, då är det nästan att man överfäller, va? Precis. Jo, men så är det. Det kan jag hålla med om. Nu är vi i alla fall tillbaka hemma. Och nu står på schema. Alltså, vet du vad? Fortfarande känns det jättejobbigt i mitt hjärta att han tror att jag inte hade råd att köpa den här frukosten. Ja. Och vet du vad som hände? Att det var så stelt. Som sagt, han tittade på mig som att han kände så här. Vet du vad? Jag kan betala. Det är okej. Ja, jag tar det på mitt kort. Förstår du? Första gången står det medie sig, så då börjar jag hitta på och bara, oj, jag hade fel kort. För att jag fick panik och bara så här,
Oj, jag hade 0 kronor på kontot. Mm. Så jag bara, oj, det var fel kort. Han bara, ah, nej men det är lugnt. Han bara, är du redo för nästa? Jag bara, ah. För då tänker jag att jag har fört över. Blippar igen. Mm. Ändå inte. Men sen när jag gick in och kollade så hade jag ju pengar. Så jag inser ju mer och mer. Det var ju din maskin som var fel på. Det var inte min. Han, det är manipulativt. Mm. Han fick mig att må dåligt när det egentligen var han. Jag är livrädd. Va? Jag är livrädd. Är du? Mm. Det tycker inte jag alls känns bra. Vad ska du göra nu? Varför tycker du, men varför är du livrädd? Jag tycker att det var han som lurade, men han fick mig att må dåligt. Mm. När det var hans jävla maskin det var fel på. Mm, fattar. Fy fan, ju mer jag tänker på det så blir jag skitupprörd. Vad är det vi gör här, undrar jag? Och vad är det här för liten t-shirt liksom? Tutten hänger nästan ut. Du, det är inte ofta jag går utan bio längre, vill jag bara säga. Men nu gjorde jag det och låt mig få vara jag, humman. Vad ska vi göra? Alltså du vet, jag hade velat, kan du visa din balkong? För jag hade typ velat städa din balkong. Men det är inte nu, det gör vi när det är vår. Alltså humlan stör sig på att det ser ut så här. Ni kan väl rösta i kommentarsfältet för det som stör sig på det här. Men alltså va? Blommorna är ju så ledsna, mamma. Man kanske kan slänga det och bara förbereda. Så när väl det blir sol och varmt, då behöver man inte städa liksom. Jag vill bara säga en grej. Att, vad har hänt? Vänta, vänta, jag måste berätta. Det här är faktiskt jätteroligt. Så här var det. Att när jag och John satt här åt middag en dag, då kände vi bara buff, det bara exploderade utanför. Vi bara, vad fan? Och så lät som att någon kastade, var som att de kastade snöboll på rutan. Men jag trodde att så här, shit, det var en fågel som flög in i rutan. Och så såg vi här nere att det var snö som hade flygit upp. Han bara, det var väl någon barn som kastade någon snöboll, sa han då. Man bara, ja, högst upp i huset då, har de kastat det från markplan. Jag bara, ja, vad tänkte du? Han bara, nej men balkongen rakt över. Jag bara, vad är det för jävla skit du skulle sikta på balkong? Och att du också är så chill om det. Förstår du vad jag menar? Mm. Sen släppte jag det och bara, jag tror att det var en fågel som flög in och sen han åkte bort. Mm. Typ. Det var det jag började tänka. Åka bort, han dog nog då. Jag insåg då att när jag och Ivy äter frukost och åka bort. Han typ bara, himlen. Nej men jag insåg då dagen efter när Ivy åt frukost. Mm. Då hände det puff, igen och jag bara, nej. Den där ungen som kastar de här snabba bollarna, nu jag att han siktat på mitt barn, det är lågt. Förstår du, så började jag känna. Han siktar på mitt barn. Ja men eftersom John har fått in i mig att det är någon barn rakt över som siktar på oss, förstår du? Mm. Då kände jag, nej nu jävlar, det är jävligt lågt att gå på ett barn som inte kan försvara sig. Här satt liksom jag och Ivy och bara kände och siktade på, förstår du? Och så kollar jag. Nej, då är det ju. Alltså våra Pepsis som ligger här, de har exploderat. De har förmodligen frusit, blivit varma, frusit och exploderat. Vad sa du nu? Kan inte vi bara ta en minut och slänga soporna på balkongen? Nej, du, jag tror inte vi klarar det. Jag gör det. Du sätter på kameran, öppna dörren. Oh my god, let's do this. 3, 2, 1, 0, humma. Är det här glas? Är det glas? Ja. Va? Och lite lime. Nej, jag... Lägg det på diskbänken så slänger det. För det här måste vi slänga. Nej, men det är det här jag menar, Lulan. Det är så mycket oklart. Men gud, det är ju mina boxningshands. Jag har letat efter dem. Ja, det förstår jag. Och lite potatis. Någon som nej, men nej, just det. Oh my god, nej. Nej, men vänta. Jag la mina HelloFresh-påsar här. För att i vintras så skulle de hålla för att frysen var full. Eller kylen var full. Då sa jag, men då kan vi ställa dem ute. Så kan de hålla sig fortfarande. Och sen har jag glömt dem. Oh my god, nej vad ovärt. Nej. Alltså det finns ingen. Åh vad ovärt. Alltså jag känner ingen som dig. Är det så? Mm. Ta det lugnt. Och de här har ju typ också möglat. Jag vet inte, vill du ha kvar dem? Ja. Okay. Det blir jättebra. Mm. Jag lägger upp de här så de kanske har en chans att torka. Ja, nej, vi kanske måste stänga dem. Slänga dem. En till soppåse skulle jag behöva. Du kanske ska hämta den där svarta soppsäcken som står ute i hallen. För det kan behövas. Absolut. Där är de. Ovärt, humlan. Ja, det var många goda. Det sprängdes alla. Nej. Det är inte konstigt när det har varit 15 minus ute. Liksom. Fan. Städa upp här. Så jag slänger in nu eran efterlängtade del med Decennio. Så direkt när den är klar så börjar vi packa. Vi ska börja göra klart. Eller vet ni vad? Direkt efter Decennio ska ni få se hur det blev här. Vi har städat bort skräpet. Och sen börjar vi packa inför Thailand. Ja hörni, här sitter jag igen med kniven.
för att den här delen är tillsammans med Desenio. Och jag är så taggad på att få öppna den här lilla lilla lådan och ta fram lite nya posters. Men innan jag gör det så vill jag dela med mig av min kod. Och min kod är Klara50. Ni får just nu 50% rabatt på posters, vilket är sjukt bra. Alltså 50%. Nej men det här är, men det är liksom halva priset. Alltså bara en sån sak får mig att bli ännu mer taggad på att skära upp den här lådan. Men den här koden ger också 10% på ramar. Så jag kan säga 50% på posters, 10% på ramar. Och vet ni vad? Den här koden gäller ända till 50 februari. Så är 50 februari konstigt. 50. Varför säger jag konstigt hela tiden? 5. Där satt den, till den 5 februari. Så att jag kan säga att ni har god tid på er nu. Kika in, sätt er på en fåtölj hemma. Kika in och bara känna så här. Våren börjar närma sig, hur kan vi fräscha upp det här hemmet? Fast inte riva väggar, inte måla om, inte lägga någon ny jävla bänkskiva eller ny jävla soffa för massa pengar. Utan här, nu får ni halva priset på postret och 10% på ramar. Så att jag känner, sätt ner fåtöljen och tänk så här. Wow, det här kan fräscha upp det här rummet. Och så går ni till nästa rum och gör likadant. För nu passar ni alltså på. Med koden Klara50 så får ni alltså det här sjuka erbjudandet. Och all information hittar ni i beskrivningen som vanligt. Nu är jag så taggad på att skära upp det här, så nu kommer jag börja. Jag har en tavla som jag har tittat på till sovrummet. Och då tänker ni säkert så här nu. Men snälla, hur ofta ska du byta den där tavlan? Och sen hamnar jag alltid tillbaka med den här gamla godingen som jag älskar. Men jag är lite så här. Det gör så mycket med ett rum, precis som jag sa. Så att man behöver inte ändra. Jag vill ju komma här nu och ge er inspiration till nya posters. För allt. Och sen om ni är nöjda med någonting, då ska man inte byta ut, utan är man nöjd så är man nöjd. Det här är inte bara för att konsumera, utan det här är mer om man känner ett behov av att kanske fräscha upp och kanske nytt till nu våren. Det är alltid lite härligt tycker jag. Så jag ska visa en ny poster för sovrummet, sen har jag faktiskt även en för köket. Och sen har jag några favoriter som jag tänker till Ivys framtida rum. Ivy har ju faktiskt inget liksom eget rum idag, utan det är ju mer vårat kontor / walk-in closet. Vi ska väl så småningom göra om det till henne rum. Men so far är vi inte där än, men jag vill ändå ge er lite inspiration om ni sitter där och lipsen och har ett barnrum. För då har Desenio jättefina posters och ramar som passar så bra i ett barnrum. Men vet ni vad, nu sätter vi igång. Glöm inte koden Klara50 som alltså ger 50% rabatt på posters, 10% på ramar, och koden gäller till den 5 februari. Får du själv vara fan? Alltså jag älskar de här posterna som jag har valt den här gången. Jag vill inte visa er nu innan de sitter i ramarna, utan vi väntar tills jag har satt in dem i ramar. Men alltså jag är så nöjd. Okej, är ni redo? Så nu kommer jag visa sovrumstavlan. Vi ska även se sen vad John tycker. Jag tycker den här blir så bra. Det är lite mindre färg och det kanske är egentligen motsägelsefullt, eftersom det här ska vara lite våriga, härliga, pirriga känslor. Men ändå väldigt klassisk, snygg och funkar jämnt, om man säger så. Voila! Det jag verkligen gillar är det här liksom svartvita såklart, men också det här beige, för det passar verkligen i vårt sovrum med vår väggfärg och sängen som är liksom mer åt krämbeige hållet. Så jag tror att det här kommer bli så nice. Nå, John, vad tycker du? Ja, nu snackar vi. Jaha, är det så? Jag gillar det. Är det så? Inte vad är det du gillar med den? Ja, det är inte så mycket färg. Jaha, du är en sån. Alltså kolla här. Han är den, jag är den som verkligen har gillat den här tavlan för att det är så mycket färg. Och jag kan inte säga, jag tror att vi fortfarande kommer hoppa emellan de här tavlorna. Men jag tror faktiskt att det här kommer bli jätte nice i vårt sovrum. Så, ja, nice. Eller hur? Ja, verkligen. Så nu gör vi så att vi går och hänger upp den helt enkelt. Ja, det är väl dags då att ta bort min älskade favorittavla. Men som jag också har sagt till er, jag kommer inte ta bort den, utan jag kommer endast ta bort den. Förstår ni vad jag menar? Vi kan testa det här ett tag nu för att John föredrar det. Så får det vara jämna och ojämna veckor. För att jag älskar den, och jag älskar den ännu mer när det blir vår och sommar. Den här finns fortfarande på Desenio. Så att är ni sugna fortfarande på att köpa den här, så finns den kvar på Desenio, vill jag bara säga. Men nytt ska in. Och här kommer det. Är ni redo? Oh my god, det här kanske var ödet. Den fastnade på kroken direkt. Är den rak eller? Eller varför frågar jag ens dig? Du är ju sämre än John. Men det där tyckte jag ändå blev bra.
Alltså jag älskar faktiskt alltså den här ljusa träramen här inne. För i köket som ni vet så har ju vi en mörkare träram, bara för att köket har mörkare trä. Men här inne tycker jag det blir så fint med den här ljusa träramen. För det äter liksom inte upp väggen, utan den smälter in väldigt fint tycker jag. Ja, jag känner mig faktiskt ganska nöjd. Den kan få vara här nu ett tag. Och så får du pensioneras ett tag. Alltså jag gillar dig alltså, när jag ser dig igen så blir jag kär. Men vet ni vad? Man måste stå emot och våga något nytt. Och det har jag gjort nu. Så nu går vi tillbaka till vardagsrummet och sätter in Ivys tavlor i ramen. Så släpper vi det här lite. Men vad tycker ni? Tycker ni det blir bra? Kommentera här nere vad ni tycker. Annars kommer han tillbaka, vet ni. Men vi går och sätter in Ivys tavlor och sen går vi vidare till köket. Vi har ju tyvärr inget rum till Ivy idag. Men jag tänker att så här, de här vill jag spara tills vi väl har det. För att jag tycker att de här var så gulliga. Först vill jag ha de här två liksom hängande tillsammans. Kanske lite liksom i olika höjd. Jag tycker att det var väldigt fint. Och jättefint om man matchar typ ramarna tycker jag. Till typ hennes sängram eller liksom spjälsängen. Men de här två tycker jag var så gulliga tillsammans. Sen tycker jag alltid att det är väldigt gulligt med en sån här världskarta till barn. Och jättemysigt att man kan säga i Thailand, nu har vi alla varit där, att man kan berätta att vi har varit i Thailand. Och i Thailand finns såna här djur. I Sverige finns det såna djur. Och så vidare och så vidare. Att man ändå kan kolla på den här och liksom att de kan relatera till kanske djur. Vad finns för olika djur i alla olika världsdelar och såna saker. Så jag tycker att det var väldigt mysigt. Och jag vill också säga det att Desenio har jättefina barntavlor. Så kika in där om ni är sugna också på att piffa upp barnrummen lite. De har också väldigt fina bokstavstavlor. Tavlor, där det är liksom till exempel Ivy som börjar på I och så är det ett djur som börjar på I och till exempel så. Så det är tips. Men vi är inte klara där, vi har även köket kvar. Så nu sätter jag in den posten i den ramen och sen går vi till köket. Och den sista tavlan ser ut så här. Och jag vet att den är ganska lik den vi hade innan, men jag tycker att den här är så fin. Och som sagt, ramen är så fin till det här köket eftersom domarna i vårt kök är exakt den här färgen. Så för oss passar den här skitbra. Så jag kommer sätta, som vanligt, min kökstavla här på den här fina bänken. Vet ni vad? Det här var allt från mig och Desenio den här gången. Glöm nu som sagt inte min kod Klara50. Då får ni alltså 50% rabatt på alla posters förutom personliga och canvas. Men annars har ni 50% på alla posters och 10% på ramar. Så passa på nu. Länk har ni i beskrivningen och mer info om erbjudandet hittar ni även där. Så happy shopping! Men som nytt har det blivit här. Wow! Alltså är det någonting, Humlan, du är väldigt, väldigt bra på? Så är det just det här. Ja, oh, herregud. Du är så jävla bra på det här, du. Du. Så. Jag bara anställer mig. Det är bara inget. Ska du komma fram? Alltså jag har försökt anställa henne i så många år, men hon vill inte bli anställd. Det är som också, hon snackar skit. Paus. Jag bara säger, jag har ju jobbat för det. Ja, det har du. Ja. En gång i tiden. Det var trevligt. Det var trevligt. Men Det var trevligt som vänner. Jag tänker fast det du tyckte ju till och med att du var snällare som chef än vän. Ja, faktiskt. Nu när jag tänker efter. Ja, för som chef då hade jag ändå så här respekt för ditt privatliv. Ja, exakt så. Så här, jag förstår om du inte kan. Ja, precis. Men nu är jag mer så här, men kom! Eller så här, men nej, gå inte. Man får inte ens gå hem liksom. Okay. Men som chef så var det så här, klart du ska gå hem och vila. Ja. Och så här, gud, gå tidigt idag, det är inga problem. Skriv att du jobbade lite fram, så hör du. Ja, just det. Just det, jag sa, lägg på en timme om du vill. Ja, övergenerös var jag. Mm, det ska jag ha. Men nu ska vi i alla fall packa till Thailand. Är du redo, Humlan? Precis. Och då kommer Humlan snart säga. Det är du som ska packa, jag ska titta på. Vi alla vet ju att det kommer bli Humlan som hjälper mig att packa. För att det kommer klia hennes fingrar när hon ser att jag trycker ner grejer. Men det är i alla fall skönt för mig att bara komma igång och börja packa när Humlan är här. För annars blir det inte bra. För vi åker om 3 dagar. Och det stressar mig. Har du alltså resväskor? De har ju snodda på Ibiza. Nej, jag köpte nya. Åh, herregud. Mm. Jo, tack. Hur god jag känner. Alltså bara de här plaggen, jag visade Humlan igår plagg som jag hade i Ibiza-packningen. Alltså jag är så ledsen när jag tänker på det, för det var verkligen mina så här favoritstrandplagg, ni vet. Som du har haft varje resa vi har. Ja, det är jätteledsen. Mm. By the way, hur gott att de här har kommit tillbaka. Violskum. Alltså jag gillar allt som har med viol att göra. Skitsamma, nu packar vi. Tantgodis. Jag lyssnar inte på det. Okej, okay, so here we are.
Vad tar vi med nu då, humlan? Vi börjar med Ivys packning, tänker jag. Vad tänker du där? Hallå? Var är du? Jag håller med att packa Ivys grejer. Du ska hjälpa mig med mina. Nej. Men vad? Nej, humlan, hjälp. Det är en väldigt hög garderob. Vem når? Ja, men du får ju tänka på att det sen blir längre plagg och längre plagg. Ja, men hur då når? Måste det ju vara liksom, ja, men hur overall. Når? Men jag når. Så lång är jag, förstår du? Då gör du typ det. Och sen här har vi då lite grejer också. Här har vi till exempel lite badtrosor. Ja, jag tyckte de här var så gulliga. För er som undrar så köpte jag dem på Kappahl. Du ska ta med en sån här, eller hur? Ja. Vilken vill du ha? Den... Jag tänker nästan att jag behöver båda. Eller det är onödigt. Nej, nu ska vi tänka på smart här. Kommer hon ha en egen resväska eller kommer hon packa allt i era väskor? Nej, hon kommer ha en egen. En liten är på 10 kilo. Oh, gosigt. Alltså, okej, men den här är ju den du tar liksom på beachen. Båten, tänkte jag säga. Beachen? Jaha, nej. Flyget. Det här är ju flyget. Ja, exakt. Beach, men dragkedjan är sönder på den. Och den funkar på den. Den här kändes så slapp. Alltså strandväska för barn, då skulle du typ ha en plast som tål vatten och sand. Och du kan inte ha en tygväska, den kommer bli jätteäcklig. Mm. Nu får ju humlan för sig att rensa de här väskorna innan vi ska börja packa. Men snälla, det är som man brukar göra dock, vill jag bara säga. Men va? Här ligger Jons svettiga strumpor och träningsväskor. Ja, det är så mycket i det här hemmet alltså. Oh, alltså ni som tittar, ni måste förstå att vi skämtar lite också. Men jag tycker att det är en stökig det. Det är just det, gör vi verkligen det? Ja. Ja, nu sätter vi igång. Jag kommer... Nej, har du fisigt? Det är nog inte jag. Ja, det är inte jag. Nej, du ser väldigt övertygad. Bosse vet, Klara är väldigt bra på att ljuga. Alltså väldigt. Det är inte jag. Det bubblar i din mag. Alltså, stick. Däremot beställde jag den här. Alltså jag är så jävla glad för den här. Det här är alltså, kolla på den här. Det är liksom tak på hajen så att hon kan vara i poolen. Men shade. Nej, men alltså det är liksom en liten humla. Mm. Jag. Eller är det hennes favorit? Mm. Mm. Ja, den ska med. Mm. Fläkt i vagnen, ja, ska med. Ja, lägger ut den på soffan där. Det här ska med. Vätskeersättning har jag köpt. Vi kan ta med en... Nej, den här är ju trasig. Men då slänger vi den då. Nej, alltså den är inte trasig. Det är bara att den här. Vi behöver tejpa fast batterierna. Vet du vad, jag tar med den fortfarande. För om den här skulle gå sönder, då är vi fucked. Så det är bra att ha med den. Okej, ska jag ta de här då? Mm. Mm. Precis. Oh my god, humlan. Jag måste visa grejer jag beställde. Alltså jag klickade hem jättemycket grejer från H&M. Alltså till bebisar. Och så förlåt mig, men jag visste typ inte. De har så mycket gulliga barnkläder. Jag ska visa er. Nu kommer en liten hal här jag ska visa er. Okej, vi börjar med Ivys swimsuit. Alltså snälla, hur gullig. Det är liksom massa så här typ valar, krabbor. Nej, men alltså det är så mycket gulliga grejer. Alltså jag blev jättekär i den här. Och sen då självklart till den så är en liten hatt, en liten keps. Jättegussig. Sen köpte jag massa såna här, du vet, solhattar. Jag köpte jättemånga. Jag köpte en sån, jag köpte en sån. Jag har köpt en vanlig vit. Ja, men jättemånga olika. Sen, det här setet tycker jag är så gulligt. Kolla nu, här är en linne. Ett sånt här linne. Och sen ett par shorts. Nej, men alltså, det är så gulligt. Sen vet jag, det är så jävla varmt i Thailand. Så det kommer inte säkert ens bli att vi har på henne kläder så ofta. Det kommer mest bara bli att hon är i blöja liksom. Men jag har köpt en massa såna här linnen på H&M. Jag tycker de har skitbra linnen. För de har massa smala band. Har typ inte jag hittat någon annanstans. Jo, en gång på Newbie. Men då, det var bara dem. Annars tycker jag linnen har varit svårt att hitta. Kan vara att det nu är vinter. Men jag vet inte. Men de hade i alla fall så här bra bas. Med tjocka band, med tunna band, alltså. Och kolla det här sättet. Kolla de här byxorna. Alltså, snälla. Hur gosiga. Jättegosiga. Tillsammans med då en matchande tröja. Alltså, snälla. Jag blev kär. Jättegulliga ju. Herregud. Jättegulliga saker. Och sen även ett sånt här set. Ett par byxor med den här lilla kanten. Jättegulliga. Och sen en sån här matchande tröja till. Nej, men alltså så gulligt. Nej, herregud, jag gick lös på H&M Home. Och sen köpte jag massa sån här, eller H&M Home, H&M var det. Massa t-shirtar. Bra bas bara. Skitbra bas. Och sen semester Ivy. Ja. Vi fortsätter packa.
bara säga en grej. Jag tänker så här nu. Hon kommer ju aldrig vara ute i princip när solen är som starkast. Så att hon kommer ju alltid bara, om hon badar så är det ju typ på eftermiddag när det är skugga i poolen eller någonting. Och just då kommer hon ha UV-dräkt. Eller då kommer hon kunna ha den här. Det där UV-dräkten är skitjobbig. Jag vet inte, men UV-dräkten är skitjobbig att ta på. Gör vi fel eller? För de är pissjobbiga att ta på. De blir tajta. Nej, alltså det var jättejobbigt. Alltså på Ivys var det verkligen att man måste dra i varenda väck skulle ner. Ja, så skulle man kanske köpa en lite större storlek. Kan vara det. Då skippar vi den då. Vi skippar den. Andra grejer att tänka på när man reser med bebis, det är att packa en bra jävla necessär med allting man behöver. Och då tänker jag vätskeersättning, jag tänker Alvedon, jag tänker Ipren, jag tänker solkräm, jag tänker näsug, pysventil, ja men krämer, saltvattenlösning, ja men allt sånt som har med hennes necessär att göra. Nu har jag en fråga till er dock, och det är ju för sent för er att svara på det, för jag kommer ju redan ha packat när ni ser den här, för jag åker nu. Men när en sak som du tänker på. Men en sak som jag har tänkt på nu, behöver de D-vitamin nu när vi åker till solen? De kanske inte har förmåga att ta upp D-vitamin från solen. Jag vet inte, jag packar med det i alla fall, så får ni svara om jag ska ha den eller inte. Du har vaknat? Min eviga längtan och min hjärtasjärta fröjd, ja hej. Hej. Min eviga längtan, älskling. Ja, min hjärtas fröjd. Ivy, take over. Nej, inte pilla Ivy på. Och du har rivit dig på kinden, älskling, i natt. Ja, hennes nagel är sydvast. Ja. Oj. Du vet, jag kommer sakna barnet så mycket. Så att jag vet inte hur jag ska överleva. Jag kommer sakna dig så mycket, Ivy. Ivy. Allt med förutom nu solkräm. Och den ska jag packa upp, den ligger i köket. Så den ska också läggas ner här. Men annars har jag faktiskt allting. Och då köpte jag ju en speciell solkräm som är just för 6 månader. Men annars är Ivys necessär klar och redo att lägga ner i väskan. Ja, din väska är klar, älskling. Du börjar liksom bli redo att åka till Thailand. Ja. Så. Perfekt. Så, och här är också en UV-filt som vi tar med. Så den kan ju ändå hänga på vagnen. Den kan liksom hänga på vagnen om vi äter lunch och hon somnar i vagnen. Då kan vi ändå hänga över den. Så att det inte blir för varmt, så att man bara kan hänga den så att hon får skugga. Annars har vi ju paraply också. Vi måste köpa myggnät till resevagnen. Vi kör ju Jojo, vi är skitnöjda med den faktiskt. Jag köpte även till nu ett sånt här fotskydd till Jojon. För att hon var lite lång så fötterna hängde typ utanför. Så det köpte jag till. Packar även med hörselkåpor som vi kan ha på flyget om hon blir störd. Regnskydd. Eller om vi åker båt till exempel. Regnskydd. Den här ska ju självklart med även i necessären. Vätskeersättningen. Som sagt, A och fucking O. Ha med en fläkt som ni kan fästa på vagnen. Jätteviktigt. Regnskydd till vagnen. Viktigt om det skulle regna. Har man en extra sån här, för jag blir galen om den skulle gå sönder, så vi tar med en extra sån. Så, den här måste vi ha i någonstans här, den får vi bara lägga i någonstans. Och sen har vi en leksak som hon kan ha när vi är i poolen till exempel. Jag har bara en fråga, ja. Hur är det med blöjor i Thailand? Måste man ta med sig liksom massa blöjor? Nej, jag tänker vi köper ju där, det finns ju barn där också. Jojo. Sen är jag även en fråga gällande mat. Alltså vi kommer ju typ så här kunna steka ägg och sånt där live, eftersom vi kommer ha en villa. Så vi kommer kunna steka så här ägg eller bananpannkakor eller såna grejer. Och typ när vi är på restauranger som äter typ om det är lite grönsaker eller så här. Hon kan äta det vi äter. Vi får ju laga ganska mycket i villan. Men sen tänker jag att vi måste ju gå och köpa barnmat där också.
Det hade jag ändå varit lika säker på. Men inte vet du lika vad? Bra. Hon äter vanlig mat nu. Hon äter vanlig mat. Jag har ändå tagit med några. Ja, men det kommer jag göra. Jag kommer ta med. Det här löser sig. Passar den? Oj, vilken lite söt nos. Nej men alltså jag vad säger vi? Eller så här. Alltså rackarungen. Alltså Ivy, det är så söt. Nu i alla fall ska jag börja packa min väska. Och det är alltid svårare tycker jag. Jag tycker alltid det är lättast att packa Ivys väska. För det är så här, där har man lite mer ordning och reda. Alltså mitt liv är ju kaos. Men jag tänker att vi börjar med skor. Vad gör vi sen? Herregud, det är sån kaos i mina garderober vill jag bara säga. Det är kaos, kaos, kaos. Men ja, vet du vad? Vi börjar med skor. Alltså hur packar man för en månad liksom? Det här känns lite svårt, måste jag vara ärlig. Jag får använda trosor. Alltså de här köpte jag från Zara Home för ett tag sedan. Och det här är egentligen bara innetofflar, men jag kan säga att de här är så nice. Jag köpte dem i Ibiza förra året också, och nu var de på rea här i Stockholm. Och de är så jävla sköna, och jag använder dem som utetofflar. Alltså hur ska jag få plats med allting? Den vill jag ha med mig. Det här är en sån här klänning som alltid är med mig på typ alla semestrar. Förutom den till Ibiza, för då hade den varit borta. Men ni vet sådana plagg som man så här alltid har med sig. Och tänk er att jag tog med mig alla favoriter till Ibiza. Och förstå att alla de är borta. Och det var verkligen också plagg som man inte kan köpa längre. Sådana som jag köpte i Tulum. Jag är så ledsen. Så ledsen. Och det är även en annan tunika som jag hade i Tulum. Jag lägger in en bild här. Jag älskade den. Alltså jag älskade den. Och jag ledde den. Det var en sån här perfekt nivå tunika som man bara slängde på sig. När man ska typ ta en massage på stranden. Gå och äta middag. Den var bara perfekt, eller så här, man ska gå till stranden, sol och bada, bara slänga på sig. Älskar den, även den här. Jag har haft den i flera år och jag älskar den. Borta också, så ledsen. Alltså är det någonting jag lever i när jag är utomlands så är det just saronger. Alltså en bikini och sen en sarong. För du kan ha den på så många olika sätt, du kan ha den som klänning, du kan ha den som kjol. Alltså jag älskar saronger och jag tycker det är så fint också. Och mina favoriter är ju de från Coco & Nuts, men det har jag berättat innan. Så det tror jag inte är en nyhet för er. Och sen har de även såna här för huvudet, eller de hade det, jag tror inte de var kvar. Yep. Precis till Humlan, jag bara, Humlan kom tillbaka och hjälp mig. Alltså det är bara som att så här, jag får sån ångest av att göra såna här grejer. Alltså du vet, jag får inte ihop det. Jag kan absolut få ihop det att dra ut det från garderoben och bara så här, det här vill jag ha med mig, det här vill jag ha med mig. Men sen hur man får in det i väskan och får plats med det på ett bra sätt. Jag får inte ihop det. Alltså hur jag än gör. Och jag får typ så här, det kryper typ en ångest i mig att göra såna här grejer. Jag fattar inte vad det är med mig alltså. Och så är det typ bara så här, jag trycker bara ner allting utan att tänka så här, men vad behöver jag med mig? Och sen kommer jag till Thailand och bara, varför är jag med den här? Det här är svårt att bli smidigt. Men jag tänker i alla fall, den här klänningen brukar jag alltid ha med mig. Det är en sån här klänning som man gillar sig att gå ut och käka i, bara slänga på sig, skön i värmen. Den är perfekt. Likaså typ den här klänningen, den har jag också haft så länge. Jag gillar den. Den är också så skön att bara slänga på sig. Och det roliga är när man väl kommer till typ Thailand, då går man alltid i samma plagg. För att det är så här, man tar bara på sig det bekväma. Alltså jag lever typ i ett par mjukisshorts eller långklänningar. Eller en bikini och saronger typ. Det är typ bara det. Så egentligen behöver man inte så jävla mycket mer. Man behöver ju liksom inga finkläder där. Eller i alla fall inte jag. Jag vet inte vad ni andra ska göra i Thailand. Men jag ska äta liksom fried rice i en mysklänning. Och den här kanske är onödig eller? Kan vara en fin bild bakifrån. Så ser ni någon bild på den så vet ni att det var inte tanken att den egentligen skulle med. Men då tänkte jag liva upp flödet hos er med en bild på ryggen. Det är toppen det här. Alltså nu är vårt hem ett bombnedslag. Nu har inte ni sett här ute än, men det är ett absolut bombnedslag.
Och jag kände bara så här, vi ska ha spelkväll här ikväll. Alla ska komma över hit. Och jag bara kände nu att bara, nej, varför har vi bestämt att alla ska komma hit för? Alltså det är kaos. Och jag vet inte hur vi ska hinna få ihop det här in i väskorna. För Jonna har också kommit hem och börjat packa nu. Jag vet inte hur vi ska få ihop det här till att det här ska bli bra. Och de kommer liksom om typ 2 timmar. Det kommer inte gå, hörni. Det kommer inte gå. Visst är det väl bäst att rulla? My God, jag bloggar inte mer nu för att nu kände jag att nu äntligen har jag fått en helt full väska. Om det är övervikt, svar ja. Så jag känner bara så här, jag vet inte hur jag ska packa. Alltså nu kände jag bara så här, jag får inte ihop det. Så istället bara trycka ner allt jag har typ. Men jag tycker ändå att den börjar se liksom bra ut. Eller, nu vill jag se tuttarna här också, bara en sån sak. Herregud, men vet ni vad? Jag känner nog att det här får fan räcka för idag. Jag vet att det kanske inte blev så jävla kul. Men såna vloggar är det ibland. Så jag säger faktiskt tack och hej. Och nu är den här väskan redo att stängas igen. Ivys är redo, Johns är redo. Och med det sagt säger jag, vi ses nästa gång i Thailand helt enkelt. Eller nästa, på söndag kanske det blir någonting annat. Eller blir det resan i Thailand, vi får helt enkelt se. Men vi ska vara där en månad, så vi kommer ses väldigt, väldigt, väldigt länge från Thailand. Så vet ni vad, vi ses snart igen. Och då från solen. Bye. Och glöm inte min kod hos presentation.